Jag heter Stefan Englund och jag står här tillsammans med Andrea Perone. Idag är det måndag den 4 juni och Andrea och jag tillsammans med 7 andra kamrater har jobbat hela helgen för att flytta hela Woodfloors verksamhet hit till oss på Englundgruppen. Och från idag klockan 06.30 så har vi haft nöjet att hälsa både nya och gamla kunder välkomna hit. För våran del här på Englundgruppen känns det som ett stort privilegium att få lov att ta över stafettpinnen ifrån Andrea och hans team. Och vi ska göra allt vi kan för att både nya och gamla kunder ska känna sig välkomna hit. Tack Stefan.